I min roll som projektchef ser jag visuell projektering som ett väldigt bra hjälpmedel för mig. Jag kan snabbt få alla som är berörda och ska vara delaktiga i projekteringen att bli engagerade. Man kan få en väldigt, man får väldigt tidigt en överblick om vad det är som ska hända och på vilka tider det ska ske. Den visuella projekteringen ger en trygghet och en möjlighet att kunna påverka under projekteringen. När vi sen börjar bygga så känner jag mig trygg i att vi har samgranskade handlingar, kvalitetssäkrade handlingar så att vi kan fokusera på det som vi är bra på att producera ute på plats. Visuell projektering passar i alla typer av uppdrag, stora som små. Och alla skeden också, program, systemhandling och bygghandlingsprojektering. En av de största vinsterna med visuell projektering för mig som produktionschef är att kunna visualisera tidplanen och kunna styra projektörerna så att mina kritiska milstolpar kan hållas i produktion. Sättet att arbeta, den samordningsvinster som man gör, skapar ett betydligt bättre slutresultat. Vi får bättre handlingar. Och framförallt har vi betydligt färre fel på arbetsplatsen. En visuell projektering innebär mycket mer kommunikation mellan parterna. Jag som byggherre får vara väldigt noga med att all information finns tillgänglig. Och att man jobbar mer aktivt med de här frågorna tillsammans gör ju att jag blir mer delaktig i projektet. Jag är rätt ny i rollen som produktionschef och den visuella projekteringen. Den gör att jag snabbt får en känsla för projektet och även snabbt får förståelse för de kritiska delarna i projektering. Arbetssättet är väldigt tydligt och det är det som är poängen, att man kan se allting på väggen med alla post-it-lappar och scheman och matriser. Det är lätt att ta ut kritiska tidpunkter och kritiska leveranser i den här tidplanen i och med att man ser det så enkelt och att man jobbar med det tillsammans. Det här lagarbetet som det här arbetssättet ger mig, det är väldigt, väldigt bra. För det första är det väldigt bra med en dag som är vikt för det här uppdraget. Och möten förlägger man som regel till den dagen så långt det går. Vi är också samlade då under den här dagen och vi kan liksom lätt diskutera andra frågeställningar som dyker upp. Jag förbereder ju projektdagarna och VP-mötena med att dels gå igenom frågor som är riktade till mig själv, men även naturligtvis tänka igenom vilka frågor jag ska ställa som är viktiga för processen just i det skedet. Tack vare de engagerade medarbetarna i den här gruppen så får vi en bättre kvalitet på det vi gör också i projekteringen. Det här med riskhantering i projektet är ju väldigt viktigt. Och genom att man får mer kommunikation mellan de olika aktörerna, alla är aktiva och engagerade i projektet, så hanterar man många fler risker. Alla är så närvarande också, vilket gör att man har många mer möten där man på ett mer tvärvetenskapligt sätt kan angripa de här riskerna. Bara att vi kortar tiden i projekteringen gör att vi får en mer kostnadseffektiv process och vi säkerställer att vi verkligen bygger med rätt kvalitet och produkter. Med visuell projektering så utnyttjar vi gruppens samlade kompetens och erfarenhet på ett jättebra sätt. Idag jobbar jag uteslutande med visuell projektering. Visuell projektering ger en effektivare riskhantering. Det är ett betydligt större engagemang och därför har vi också mycket trevligare tillsammans. Jag tycker det är väldigt roligt. Väldigt skoj att jobba med det. Jag har arbetat med visuell projektering sedan 2006. Jag vet att det funkar. Metoden är outstanding.